jävlar vilken smäll! Fy fan! En ren var dagens lucka. Och det får man ju tänka på clowner. Just nu, folk är ju så jävla rädda för clowner. Vad fan, de är ju ballongdjur. Gör lite roliga tricks. Får folk att skratta. Men nej, folk är skiträdda för dem liksom. Det är ju inte sant. Man blir inte räddare bara för att det kommer en clown med ett jävla baseballträ liksom. Man borde se det att, oj, en röd näsa. Då vet alla clowner är snälla. Men, jag kan ge er ett insider-tips. Alla ni papper som morsan säger, ah, men ni kan ju gå och jobba sent idag. Det gör ingen, jag fixar allt med barnens kalas liksom. Men det är ju för att mammor, de vill ligga med clowner. Om ni inte visste det, så sätt upp en jävla dold kamera så ska du få se att, what the fuck händer? För mamman, hon dukar upp med engångsbestick och tallrikar och muggar. Så att hon behöver inte tänka på disken. Då har ju mer tid för att leka med clownen efteråt. Så han får köra sitt ballongdjur, skoja. Barnen får leka sen efteråt. Mamman och clownen bara... That's life. Så papper. Om eran fru säger att ska vi beställa en clown till barnens kalas? Gå inte med på det. Ja. Om ni inte vill att hon ska få lite rajtan-tajtan. Det är förbarn! Fan, det är så jävla klantiga! Nej, det är fler! Fan, det är så fucking barn. Kolla, det är värsta masken. Ho, ho, ho! Vad gör ni med mina äpplen? Fan, Gibor, vi tar den ändå, fan. Nej, vi tar den! Vi tar den! Grabbar, ta på dem här! På med dem för fan! Ni vill inga gangbangers? Ja, grabbar, hoppa på ett ben! Jävla kaniner, ni kan väl gå? Jävla tuntar! Fan, de gick på det. Står där. Jävla lättlurat gäng då. Syns imorgon. Happy clown on you. Eller, nej, vad fan. Vad fan var det för någonting? Det funkar ju inte.